Kan du presentera dig? Anders Sjöholm heter jag. Jobbar som arbetskonsulent i daglig verksamhet i Malmö stad. Vad går ditt arbete ut på? Först och främst träffar jag de som är nya inom daglig verksamhet och vill ha sysselsättning. Så då träffar jag dem, hör vad de är intresserade av. Och så går mitt jobb ut på att försöka hitta någon bra sysselsättning som passar överens med det personen önskar göra. Så då brukar det vara några samtal, olika långa. Man frågar, pratar om ja, vad är viktigt, vilka arbetstider passar bra för dig, hur man tar sig till och från jobb och sådär. Sen brukar vi göra besök på några olika ställen. Och när man har hittat det som man vill testa på så gör man en praktik under 4 veckor. Ungefär brukar det vara. Och därefter så har man ett utvärderingssamtal. Och funkar allting bra så fortsätter man. Är det något som inte funkar som det var tänkt så får man prata om det och försöka lösa det. Och ibland kan det vara att man får testa något helt annat istället. Att man byter sysselsättning helt och hållet. Så det är det jag gör mest. Sen är det de som redan har daglig verksamhet och också vill byta och prova annat. Och då går det till på ungefär samma sätt. Fast ibland kanske man inte behöver lika många möten och sådär. För man känner varandra lite sen innan. Var hittar du personerna? De kommer. Det är de som kommer upp på vår kölista i vårt datasystem. De har pratat med sin LSS-handläggare i varje stadsområde. Och då har de i sin tur pratat om att det kommer bra att ha någonting att göra. Någon form av sysselsättning. Och då heter det så här, det beviljar LSS-handläggaren insatsen daglig verksamhet enligt LSS. Så lite fyrkantigt. Och skriver en kort utredning om intressen och behov. Och sen plingar det till vårt system. Och då är det en signal till mig och mina kollegor att vi ska kalla den här personen till ett första möte. Hur lång tid har du på dig? 3 månader. 90 dagar heter det. Då ska vi ha erbjudit någon form av sysselsättning. Sen ibland kan det ta längre tid. Det kan vara att det kan vara svårt att hitta rätt. Att man har provat på saker och sådär. Så, och ibland så går det snabbare. Men det viktiga är att man har en dialog hela tiden så att alla inblandade känner att de får den service de har rätt att få. Vad händer om det har gått 90 dagar och inte det är färdigt? Då brukar LSS-handläggaren ringa. De är ju myndigheten, som det heter. Så då ringer de till oss och frågar. Vi säger här att det har gått över 90 dagar och det har inte kommit igång med någon sysselsättning. Vad är anledningen? Och så får vi då förklara vår bild av varför man inte har kommit igång efter 90 dagar. Och ibland kan det då vara att personen har varit på semester eller vi har inte fått tag i personen. Ibland kan det vara så simpelt så att man har fått fel adress så man har skickat brevet till fel ställe. Sen ibland kan det vara att man inte hittar rätt verksamhet. Att man inte har hittat någonting som har funkat. Så att LSS-handläggaren pratar både med mig och mina kollegor men även med personen det gäller som har daglig verksamhet. Sen rapporteras det till Inspektionen för vård och omsorg. Så, och tycker de det är helt käpprätt åt skogen att det har hanterats helt fel så kontaktar de ju oss. Man får, jag vet inte vad den exakta benämningen heter men ja, det uppmärksammas i varje fall och så får man se över ärendet och göra rätt. Det simmar en död flyga i min soppa. Dumheten dör så jag kan inte simma. Om inte brukar bo i Malmö, hur går det då till? Då kommer den inte till oss. Utan det är, man har daglig verksamhet i den kommun där man bor. Är bokförd, eller vet du, folkbokförd. Sen kan det vara att vissa andra kommuner kan köpa platser i andra kommuner. Så då är det lite specialväg sådär. Det är inte så, det händer väldigt sällan. Men så kan det vara. Varför blev du arbetskonsulent? Ja, det är en bra fråga.
Nej, men jag tycker det är väldigt kul att träffa folk. Och det är kul att träffa nytt folk också. Och sen så, det är spännande att se, för att många som kommer till daglig verksamhet, ja, kanske inte har hittat riktigt rätt, att man har svårt att hitta någon sysselsättning. Så, och då är det väldigt kul att prata om det och försöka lista ut vad det är som kan funka och att man jobbar tillsammans och pratar om vad det är som är viktigt på ett arbete eller en sysselsättning. Så det är nog det. Och så är det mycket kontakter med folk. Jag gillar att prata med folk och hitta lösningar på grejer. Det har en lång tid att bli arbetskonsulent. Det är ingen sån specifik utbildning. Det finns ingen utbildning som är så här arbetskonsulent. Så oftast är man socionom. Man kan vara någon form av pedagog. Det kan vara fritidspedagog, förskollärare. Det finns många olika vägar. Men oftast har man en erfarenhet av daglig verksamhet sedan innan. Så man känner till LSS-lagstiftningen och sådär. Och vad som förväntas. Men jag tror de flesta har en högskoleutbildning i botten. Kan vem som helst bli arbetskonsulent? Ja, du skulle nästan fråga min chef som anställer arbetskonsulenter. Men det är ju absolut det viktigaste, är att man har ett intresse för människor. Det är nummer ett. Och också att man gillar att hitta lösningar på saker och tycker det är kul. För ibland kan det ju vara svårt att hitta en bra sysselsättning åt personer. Men då är det viktigt att man tycker det är, att man inte ger upp där, utan att man fortsätter och försöker hitta bra lösningar och bra alternativ. Så ibland går det jättesnabbt, ibland kan det ta flera år innan man hittar rätt. Men jag tror det gäller, eller för mig gäller, alltså jag gillar det när också, även om det kan vara lite motigt, så är det ändå kul. För att man vet, när man väl hittar rätt så blir det oftast bra. Och det ger ofta mycket tillbaka. Vad gör du i daglig verksamhet? Oftast, det är mycket möten. Jag går på väldigt mycket möten. Och dels kan det vara möten med chefer och handledare och personal ute i daglig verksamhet. Så, men sen så träffar jag jättemånga som brukar då, som det kallas, i daglig verksamhet också. Där man pratar om, vad är det jag vill göra? Vad är viktigt för mig? Vad finns det? Vad har daglig verksamhet i Malmö stad att erbjuda? Så det är 3-4 möten om dagen. Sen så är det mycket dokumentation också. Att jag skriver i datasystemet vad som har sagts på mötena och hur planeringen ser ut. Och så kontakter med olika verksamheter och företag och ragga nya platser och sådär. Vad är en enskild plats? En enskild plats, det är när man har daglig verksamhet på ett företag. Vi kan ta ICA som ett exempel. Eller en mataffär. Då har daglig verksamhet ingen handledare eller personal på plats hela tiden. Utan då får man handledning av personalen som jobbar i mataffären. Sen finns det ju folk i daglig verksamhet, personal i daglig verksamhet, som följer upp och som man kan kontakta när det behövs. Liksom. Så då är man ute, det är som vilket jobb som helst. Så. Men det finns ingen personal från daglig verksamhet på plats hela tiden. Om jag flyttar till Lund, får jag vara kvar i daglig verksamhet? Här i Malmö stad? Yeah. Ja. Nej, det får du inte. För då är du folkbokförd i Lund och då är det Lunds kommun som ska erbjuda dig en daglig verksamhet. Sen kan det vara så att Lunds kommun kanske inte har en sån här verksamhet som antennen till exempel. Mm. Och då kan det vara så att Lunds kommun frågar Malmö då, får vi köpa en plats i Malmö stad? Och så. Så det kan hända, men det är undantag. Men det vanligaste är att man har daglig verksamhet i den kommun där man bor. Kan vem som helst få daglig verksamhet? Nej, då måste man tillhöra LSS personkrets 1 eller 2, som det heter. Och det är det LSS-handläggaren tar reda på också innan man ansöker om daglig verksamhet. Så att man har rätt till stöd enligt LSS.
Om man inte trivs på sin daglig verksamhet, hur gör man då? Det bästa är att man ringer till arbetskonsulenten som är kopplad till den dagliga verksamheten man är. Eller så pratar man med sin handledare, så kan den slå en signal. Eller man kan prata med sin LSS-anläggare. Det kvittar vem man pratar med. Det bästa är att höra av sig själv, absolut. För då kan man prata direkt om det här eventuella bytet. Då. Så träffas man och så tar man reda på om det är dags att byta eller om det är någonting som behöver förändras på stället där man är. Hänger du med ut och äter? Ja, gärna. Gärna tycker jag inte om. Men är du okej med pizza? Jag gör en brukar som vill vara ledig en längre period. Med flera månader? Ja. Då kan den prata med sin, antingen med sin handledare eller sin arbetskonsulent. Och sen så får man ha ett samtal med LSS-handläggaren också. För att då, på ett sätt är det som att man inte använder sin plats i daglig verksamhet. Så då är det faktiskt upp till LSS-handläggaren att bestämma om man ska avsluta insatsen helt och hållet. Eller om man ska ha det vilande ett tag. Så. Skulle man sen komma tillbaka efter den här långa ledigheten så kan man ansöka om daglig verksamhet igen i så fall. Det är lite, så det beror på hur lång tid det är och så där och vilka omständigheter. Hur länge får man vara ledig utan platsen försvinner? Ja, men alltså upp till en månad brukar inte vara några bekymmer och så där om man har semester eller vad det nu kan vara. Eller, det beror lite på om det är semester eller om det är sjukdom. Eller. Så det är svårt att säga. Man får prata om det varje tillfälle. Mm. Sen är ju daglig verksamhet frivilligt. Så det är ju ingen som är tvingad att ha daglig verksamhet. Samtidigt om man har en arbetsuppgift och det finns folk som väntar på att få den utförd så måste man ju också vara på jobbet. Så det är oftast en diskussion man har i varje enskilt ärende. Men absolut kan man vara ledig. Det är inga problem. Vad händer om en brukare inte vill ha någon av de platserna som erbjuds? Då blir det lurigt. Det är där det börjar bli intressant, höll jag på att säga. Men oftast så lyckas vi hitta någonting som brukaren tycker är okej. Men det är jättesvårt. Vissa vill låtsas att jag erbjuder ett ställe som du inte tycker verkar kul. Vissa går dit ändå och jobbar på och sen så under tiden så fortsätter man ha en diskussion och försöker hitta något som är ännu bättre. Andra vill inte ha daglig verksamhet och då struntar de i det och avsäger sig insatsen. Liksom. Ofta så kommer de igen efter ett år, två år kanske och så ser man igen om det går att hitta något som man trivs med. Så. Men det är ju också en diskussion med LSS-handläggaren. Kring hur man gör på bästa sätt. Vad händer om du inte hittar någon plats i brukaren? Om du inte hittar någon alls? Mm. Mm. Det har nog aldrig hänt. Ja, vad händer då? Jag bara försöker tänka. Nej. Men så, om jag säger så här, men jag erbjuder någon att vara på antennen till exempel. Ja, men den absolut vill inte. Mm. Nej, då antingen så träffas man igen, tar nya tag. Ibland kan man byta arbetskonsulent för att få lite nya friska idéer. Ja. Till exempel. Ibland kan det bli så att brukaren säger att nej, men då struntar jag i det. Får jag inte vara på det stället jag helst vill så struntar jag i det. Då vill jag inte. Och så är de borta ett tag kanske. Och sen så kommer de ofta igen efter en period. Och så hoppas man att man kan hitta rätt då. På vilket sätt hjälper ni den som vill ha ett vanligt arbete? Det vi kan göra är att vi kan hjälpa till att sammankalla ett möte med Försäkringskassan. Ofta är det de som kan lotsa en vidare mot olika typer av arbetsprövningar. Så då kan, om brukaren vill så kan vi vara med och berätta hur det har funkat i daglig verksamhet och så. Och sen brukar Försäkringskassan göra en bedömning om det är dags att testa mot jobb med lön, oftast via Arbetsförmedlingen. Eller om det är vissa grejer som behöver utvecklas i daglig verksamhet.
Så det är just i det mötet med Försäkringskassan så kan vi daglig verksamhet vara behjälpliga i det. Vad är det sämsta med ditt jobb? Sämsta? Det är nog när man inte lyckas, eller den som jag pratade om innan, när man inte lyckas erbjuda något som brukaren verkligen vill. Och brukaren istället väljer att vara hemma och strunta i det. Det är tråkigt. Vad är det bästa med ditt jobb då? Det bästa, det är nog de här långa. Så det kan ha varit till exempel om man träffar någon som inte riktigt har trivts i början. Men ändå har kommit och strävat på. Och sen efter 3-4 år, 5 kanske, så börjar det bli dags att snacka om jobb och arbetsförmedling och sådär. Det är häftigt. Då känner man sig nöjd. Så man får gilla de här långa processerna. Eller man, jag gillar det i alla fall. Och, för det är där det händer liksom. Det är inte snabba ryck. Det tar tid att komma vidare och träna upp de här förmågorna ofta. Så, men det är häftigt att säga att det faktiskt funkar. Även om det kan ta en 4-5 år ibland. Och för vissa händer det aldrig. Men just de som har kämpat på och jobbat hårt och sådär. Och verksamheten har funkat på ett bra sätt kring den brukaren. Så det är väldigt tillfredsställande. Hur många går från daglig verksamhet till vanligt arbete? Det satt jag och skrev ihop häromdagen. Nu kommer jag inte ihåg på rak arm. Jag vet, om det var 2012, då hade vi ett speciellt samarbete med Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen. Då tror jag det var 11 stycken som gick vidare mot antingen arbete eller arbetsprövning eller studier. Åren innan var det 1 eller 2. Så det var en jättestor skillnad där. Och det har inte varit lika många som 11 varje år sedan, men det har legat runt 5-7 stycken som har gått vidare mot arbetsprövning eller studier. Så det har blivit en skillnad där. Och det är väl mycket att Försäkringskassan har fått ett mer tydligt uppdrag också att kika mer på de som har daglig verksamhet och vilka skulle vi kunna stötta ut i arbete. Varför är det svårt att gå från daglig verksamhet till ett vanligt jobb? Det är svårt därför att det är ganska den frågan har jag aldrig fått. Det är oftast hur? Varför är det svårt? Det är mycket som ska funka på vägen. Det ska ofta vill Försäkringskassan att man ska ha tränat vissa grejer i daglig verksamhet och det ska falla lite väl ut. Sen så ska man ha en form av arbetsträning eller praktik via arbetsförmedlingen. Och då gäller det att komma på en arbetsplats där arbetsuppgifterna passar en och man funkar ihop med övrig personal där. Ja, det är nog det. Det är många bitar som ska stämma på vägen. Liksom. Sen också någonstans när man slutar gymnasiet så har man pratat ofta, eller nu åtminstone, nu vet jag inte hur det var när ni slutar gymnasieskolan. Men ofta har man en träff med Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen då, där man pratar om ska jag ut i praktik mot jobb eller ska jag testa daglig verksamhet ett tag? Så redan där är det något sorts vägskäl. Och om man har sett att prova daglig verksamhet ett tag, då kan det betyda att det är vissa grejer som behöver utvecklas. Och då kan det ta lite längre tid innan man kan prova igen. Och för vissa så blir det aldrig att man testar mot arbetsmarknaden. Men man kanske är nöjd med det ändå och trivs bra. Och det kanske inte är det bästa just för den personen heller. Medan andra jättegärna vill prova. Och då försöker vi stötta i daglig verksamhet att man kan utveckla sina förmågor och eventuellt kunna prova längre fram. Vad är det viktigaste med ditt arbete? Det viktigaste är absolut att brukarna får den sysselsättning de har rätt till och vill ha. Och att de trivs på sin dagliga verksamhet. Sen om det är en enskild plats ute på ett företag eller om det är som här på Antennen Film eller på ett café eller på sopstationen. Eller om det kanske är någon som har stora stödbehov och där det handlar om att byta miljö och sinnesupplevelser. Och så. Det spelar inte så stor roll, utan det viktiga är att folk få ett avbrott i vardagen och få byta miljö. Det är det absolut viktigaste. Sen så är det väldigt olika mål för olika personer. Då får vi tacka så mycket. Tack själva.
Vet du vem som mördade Kalle Anka? Nej. En seriemördare. Kan du presentera dig? Ja, jag heter Cynthia. Och jag har två jobb. Jag är skådespelare också på Temos, Teater Temos. Och Sex för alla. Kan du berätta om Sex för alla? Jag brukar berätta så här att vi är Sex för alla som jobbar med en projekt som bara i 3 år. Jobbar med grunden i Malmö, i Limhamn. Och har olika motum som handlar om lite om Mio och kondomskola. Hur länge har du jobbat som informatör? 3 år. Varför startade Sex för alla? Vi har inte fått lära oss så mycket när man gick i gymnasiet och i skolan och sånt. Så jag tycker att det blev bättre att man lär sig jättemycket på Sex för alla. Vilken riktar ni er till? Vi informerar dagverksamhet och LSS-boende. Vilka kurser har ni? Vi har kärlek, att bli ihop. Och sen har vi också Mio, berättelser. Vi har olika bilder så att man visar olika bilder på till exempel 2 män med ett barn. Och då frågar man, hur tänker ni på denna bilden? Och då ska de försöka, är det han eller hon? Kan de vara gifta? Kan de vara, hur känner de varandra? Ja, och sen har vi också en film som handlar på ett LSS-boende. Hur det går till på ett LSS-boende är att ha sin flickvän där. Och personalen bara går in och stör deras... det Anna och Linnea handlade om. För det betyder att hon ska bli tvättad i håret. Men hon säger nej, men jag har Anna här så att jag kan inte göra det just nu. Så det är den där filmen som vi visar upp för folk som vi vill informera. Och kondomskola och kafékvällar. Vad handlar om olika kurser? Kafékvällar så har vi olika ämnen. Vi har bjudit in teater agera. Mm. En date. Lär oss om date sidor. En coach kommer in och berätta hur man kan dejta. Och sexleksaker. Vad är det roligaste med ditt jobb? Ja, vi åkte iväg för mera i Göteborg. Vi spelade en liten teater om hur man blir gravid och hur man kommer till en barnmorska. Vad finns det för olika kondomer? Det finns med smak, jordgubb, choklad, vanilj, grande, olika andra sorter. Och sen finns det en kondom. Kvinnkondom också som man kan skydda sig med. Vad har du för utbildning? Jag har fått lära mig massa nya saker som man inte har fått lära sig i skolan. Och jag har fått många information om sex, om allt som man ska skydda sig. Vad är det för sjukdom man har? För att jag har snart en halv tonåring
flicka som ställer massa frågor och det är bra att lära dem lite tidigt. Varför är ditt arbete så viktigt? Det är folk som inte vet vad en kondom är eller hur hittar man kärlek. Hur tar man olika sexställningar? Ja, de brukar fråga och då kan man svara på frågorna till dem. Vad är tråkigaste med ditt jobb? Tråkigaste med mitt jobb? Att inte jag förstår ibland. Tack för att du inte var. Tack själv. Shit, så nu var jag bra. Vad är det? Har du tänkt på att vi har ett underbart klimat här i Sverige? Vad menar du? Det har regnat en vecka nu. Ja, men det är ju bara vädret som fördärvar.